Hej och välkomna till Random Studios Let's Play SimCity 4! Och med mig har jag Johannes! Woo! Och han är med mig här i Skype, han ska kolla igenom Skype när vi spelar här. Jag har redan gjort min värld här i SimCity. Ändrat den lite, men jag kan titta på det. Det ser lite konstigt ut jämfört med allt annat. Ja. Massa kanaler överallt. Ja, det är ingen dålig sak det. Så allt det är redan förberett. Det kanske är lite... Det är bara staden som ska byggas också. Ja, bara. Det är lite slätt. Sen ska vi spränga staden också, tycker jag. Det tycker jag inte ens. Så, då börjar vi med staden. Vi har redan kommit på ett namn. Random Gill, sådär vitsigt. Och vårt namn är Diva Babel. Så, då börjar vi. Säkert att den trillar ner här nu. Ja, men det är bara för att vi har ingen att skydda, så att säga. Först vi får göra en bygga hus. Här. Jag måste bara kolla saker som inte är helt säkra än. Jajamän, man kan bygga tunnlar. Wow. Eller jag ser en bro, jag är inte säker. Testa. Ja, men, vi kör en bro där annars. Eller man kan... Ja, jag tror man borde ju vara så. Yeah! Wow! Okej, okay, ja, vi får väl bygga något till den sen då. Och sen så bygger vi ett stort område här. Alltså jag trodde det var olika för B-broar. Ja, skitsamma. Mm. Så. Och så ska man kolla här. För att se vad folket behöver. De behöver hus och jobb. Jag har fått veta här nu. Massa behov har de, hela serien. Ja. Så. Gör du massa husområden här nu? Till slut så kommer det bli hus, men först ska vi ha jordbruk, vi behöver el också. Så vi tar det smutsigaste, för det är billigast och ger dubbelt så mycket el som det är rena. Kraftverk! Just det. Och det ska vara vid vattnet där borta, eller? Det är ingen som tänker på det. Det är ingen, om det blir en stor katastrof så är det ingen... Nej. Det är ingen fara med det. Nej. Ja. Och sen så sätter vi den så att den går över vattnet här. Jättesnitsigt. Och där! Vi sätter igen hålet. Så, vi behöver jobb. Skola också. Nej, det tar vi. Det är inte lika viktigt. Jo, för då är det ju två grejer. Då blir det utbildning och jobb. Nej, men vi måste göra sån här. De måste jobba med liksom hantverk. Just det, jordbruk också. Väldigt viktigt. Så, och så får vi göra vägar runt. Kommer fram här, han har inget att säga. Jonas Kraft. De har alla väldigt vitsiga namn. Neil Fairbanks, Monica Rubin, Sam Armstarke, Jamil Skock, Camilla Hagmark, Bettan Kanyl. Det var ju väldigt roligt alltså. Bettan Kanyl. Miljö och vård. Nej, hon har sjukhus, eller vård och... Vad fan heter det? Skola. Skola. Ska vi se, och så ska vi göra industri. Åh, jävlar. Så. Oj, där börjar redan jordbruk komma upp. Vi har redan massor med jobb. Och det här händer alltid, att de säger att de behöver vägar, men de har ju vägar. Mm. De vill inte... Det är alltid så, de kommer alltid säga så. Så bli inte ledsna om det händer. Kära sin. Nej, ska vi ta en bro? Jo, men vi kan bygga en bro här nu. Ja. Yeah. Jag önskar man kunde bygga lite coolare broar, men det kan man Oj, inte. Oj, den var cool den. Nej, den var lite bättre än... Den andra. Ser konstigare ut. Okay, vad vi behöver nu? Hus? Okej. Okay. Där har vi husområden. Och det är lika bra på det med skatten nu. Vi kör 8% på nästan allt, utan... Det är dyrt. Nej, det får jag inte riktigt säga, men... 8,2 och så går man alltid upp 0,2. Så jag vet inte riktigt vad som är rimligt för skattpriser.
Nej, vi är inga bankmän. Nej, inte riktigt. Så, men 8,2 är nog ganska bra. Så, ska vi se. Inga pengar än, för att ingen bor ju här, så det är inte så konstigt. vi behöver jobb, men de har ju ett helt. Så sätter vi på ultrafart. Och så ska vi se när allt byggs. Så, här byggs hus, industrier upp. Oj. Och så där. Då har vi ett litet område. Samhälle. Ja, de behöver massa med jordbruk. Smäller vi ner en sån. Ska vi ta jordbruket utanför stan då? Eller nej, vi får vara den. Man bor bredvid en bondgård kanske? Ja. Kolla vad det här är för någonting. Chase Knights bondgård. Kan man kolla här. Det är där jag jobbar. Är det? Knight Foundry. ska vi se, kan man se information här? Det var 7 av 10 jobb. De har liten förmögenhet. Den är elförsörjd, men den har inget vatten. Det ska jag börja med strax. Låg förorening, låga sopor, låg brott, men det är långa fraktresor. Och det betyder också att man kan bygga sen hamnar och sånt. Så att man kan helt enkelt byta bort allt man bygger här och sälja och så vidare. Mm. Det behöver vi inte göra nu. Ni behöver bygga jordbruk och massa sånt. Så först börjar vi med att bygga jordbruk. Alldeles strax ska vi få ett erbjudande om att bygga ett hus åt borgmästaren. Därför det brukar hända när man har 500, tror jag. Och Diba Baver alltså? Ja, just det. Ja, precis. Alltså, borgmästaren är Diba Baver. Så snabbspola, se när allt byggs upp. Jajamän, här kommer vårt hus. Yay! Där ska vi sätta det då? Någonstans centralt. Bredvid kraftverket. Nej. Vi sätter det här. Nej, inte där, inte där. Nej. Jo, men vi tar. Det är väl ingen fara. Vad ska vi sätta det då? Sätt det där uppe. Men här är ju industrier. Jag vet. Men sätt det du vid bron. Vid andra bron någonstans. Du ser där uppe. Då kan man bo i en backe. Ja. Nej! Ja. Jo, men det blir lika bra. Jag tänkte så. Vi kunde göra lite skitsamma. Ja, vi ligger bara 100 kronor back i månaden. Så det ser ganska bra ut här. Men samtidigt så har vi inte byggt något sjukhus. Eller något sådant, så det är inte så konstigt. Men först så behöver vi få hit folk som betalar skatt och pengar. Det är det viktigaste, tror jag, med att spela SimCity. Folket. Innan man börjar bygga sjukhus och sånt, så ska man se till att folk bor där faktiskt. De kommer behöva några affärsområden också. Och det är lika bra att lägga det centralt. Saken i biff. Så. Nu byggs det upp hus här med. Det är bra. Och så ska vi ha mer arbeten. Så att de som kommer hit faktiskt får jobb. Och så ska vi ha flygplats också. Är det en relativt dyr grej? Investering. Ja. Jag kan ju visa hur mycket den kostar. Jag vill gå in här. Så går man till flygplats. 35 000, 50 000 för en liten flygplats. 50 000 för en liten internationell. Vi har 64 000 nu, Johannes, så... Där köper vi! Alltså, jag menar, ja, vi har faktiskt råd, men det är ju... Vänta, sätt den inte där. Vi Nej, jag ska inte köpa någon. Det är jättedyrt, Johannes. Men... det kostar 1,700 i månaden. Ta den mitten. Nej, flygplats. De är svindyra. Vi måste ha folk hit. Alltså. Ja, men de kommer av andra anledningar. Men då skaffar vi det sen då? Ja, sen. Vi kan bygga en hamn här också, en liten... Där får någon... Ja, fan, ja, där kan vi bygga. Men inte nu. Nej. Ja. Har vi råd med det, eller? Ja, vi ska bygga nu. Men man kan bygga här. Åh, Hollywood! Ja, vilka trusa! Vilka trass med det. Yeah! Koitskrapan, jag vet inte vad det är för någonting. Ja, det är den Koit Tower i San Francisco. Jaha, okej. Okay. Behöver bygga för mer jordbruk. De här elledningarna ligger lite i vägen. Så, det kommer direkt hit.
Den elledningen är verkligen... Kan man inte gräva ner den? Nej, de har inte någon bergvärme och sånt här, vet jag inte. Men... kolla, gör en bro där. Ja, jag har på att göra. Kolla, den är mega. Kolla, det blir en... det blir en tunnel. Och tunneln går ut till en bro. Ah. Nej, fan. Ja, nej, det är för stor kulle här. Åh, jävlar. om du kör ut där, så dör du. Så, oj fan. Ja, det var ju jobbigt att man inte kunde köra över här. Kan du ta bort vägen då? Ja, men det ser så coolt ut. Nej, men ta bort den lilla vägen så plattar vi till marken. Här? Ja. Ja, det hade blivit så coolt. Det blev en tunnel in till liksom en bro. Ja, det blev en bro till här. Så, nu är vi nästan kommit till kapp. Saken är biff. Här har vi en lång väg. Så bygger man en väg till Simland. Vilket är något annat land. On the road again. Ja, vi måste bygga väldigt mycket arbete. För det är ingen som flyttar in hit. Gör en stor jäkla internatskola nu. Nej, nej, nej. Det kostar jättemycket. Vi måste få folk som betalar skatt först. Jag rev en elledning nu för jag ska få plats. Med. Ta bort de fula tornen där då. Vilka fula torn? De här röda elledningstornen. Nej, men vi måste göra dem. Man får ingen el. Nej, men du sa att du tog bort... Jag tog bort en. Jaha. Okej. Så. Då får vi bygga nya hus också. Det byggs lite överallt här. Vi har 800 invånare snart. Går vi till 1000. Då, när jag säger så här, när jag kommer till 1000, då kan jag fira med... då firar vi med någonting som ett sjukhus eller en skola eller något sånt där. Eller en flygplats. Inte riktigt. Biograf. Nej, det kan vi inte köpa än. Jag tror att man kan köpa överhuvudtaget. Hollywood-skylt då? Det gör ingenting. Den bidrar med ingenting. Man kanske kan skriva sin egen text som alltså, random land. Nej, nej. Nej, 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 nej. Ja, vi får bygga för mer hus här. Så att det kan någon annanstans som flyttar in, så måste man bygga jordbruk. För alla som kommer hit, de jobbar... Är bönder? I... Ja. Man, det är nog så faktiskt. Ska vi se på en annan vinkel. Så. Massa jordbruk behöver vi. Och jag har gjort ett speciellt område här borta för det. Här har jag gjort en jättestor. Det kostar 7000. Jag hoppas att det är värt det. Köper upp mycket mark här nu alltså. Ja, jag tänker så här, jag tänker öka skatten för lågindustrier. För vi har väldigt mycket lågindustrier så då får vi mer pengar. Så. Han är sur för vi har inte någon brandstation. Armstark. Sam armstark. Vi slänger till en väg här. Så. Jag kan nog till och med slänga till. Ja, nu börjar vi få lite med pengar här. Gött. Det är inte cash. Så. Det är inte bara lite med pengar. Men... cashen rullar in. Ja, 50 spänn i månaden klarar vi oss på. Just nu tjänar vi 100, nästan 200 då. Och det är bra, vi har mer än 1000 nu. Woo! Ja, vi ska ju egentligen fira, men vi har väldigt lite pengar, så jag vill inte... Du, vi ska fira med en skola. Vi väljer så här. Alltså, alla de här tre grejerna går ju åt helsike, det ser vi. Ja, då så, måste vi välja någon av dem. Ja, den billigaste är en liten brandstation, eller en liten polisstation. Så ni, ja, eller, alltså sjukhus kostar 400 spänn i månaden, det är jävligt mycket. Så polis, jag tar en brandstation. Den täcker nästan hela området så. Ja, det är det. Sätt den i mitten någonstans där. Jäklar, nu ska vi se på våran räkning här. Nej, vi ligger faktiskt plus ändå. Så är det bra, vi ligger plus 50 spänn. Vi behöver mer jordbruk. Ska vi se. Så
drar man iväg där. Avverkar lite skog. Så, och så fyller vi in med ett jordbruksområde till. Perfekt. Och så gör vi en park också. Alltså, vi har inte pengar till det. Alltså. Det vill bara köpa flygplatser och parker och massa. Ja, vadå? Hollywood ska vi göra. Den hjälper ingenting. Den kostar bara. Den ger ingenting. Så, nu har vi har 1,500 invånare nu. Yay! Och vi har 150 kronor i månaden. Som vi tjänar. Så jag tänker snabbspola lite och se medan de här husen byggs upp. Se vad det är på brandstation någonstans. Saken är biff. Jag vet inte vad brandstationen är faktiskt. Den är där, den lilla pricken där. Du ser brandstationen. Jag ser det faktiskt inte. Var är det någonstans? Nej, jag hittar den inte. Ska vi se. Affärer och jordbruk. Det är bara jordbruk hela tiden ju. Se så. Nu har vi täckt upp nästan hela den här ön. Vad ska vi döpa ön? Kan man inte döpa den till något, eller? Nej, inget riktigt så. Det får bli... jordbruksön, typ. Ja, något sånt. Fast det är lite stad också, är det ju. Ja, men vi måste ha massa jordbruk här. Jordbruk. Men gör mycket jordbruk på den här ön, då. Okej. Så. Motorväg kommer ju kosta röv och sen. On the road again. Till Simland. Simland. Ja. Det heter alla länder där, alla städer, liksom områden där ingen bor. Så. Ja, och så pratar de om simspråket också. Ja, det är ingen som förstår. Säg något på simsk. Jag kommer inte ihåg någonting från sims, så... Jäklar, säg något de tror, du tror att de säger. Nej, jag kommer inte ihåg. Men det är något från... vad är han heter? Dopefish när han spelar Sims. Så säger de något sånt. Jag kommer inte ihåg. Ja, just det, du säger dem något, ja. Jag kan rekommendera er att kolla på Dopefish YouTube-kanal. Vi länkar den här. Ja. Där är den. Ja, ska se. Nu tjänar vi nästan 700 i månaden. 600. Kaching! Hon här är glad fastän vi inte har någon sjukhus eller skola. Nej, självrisken är hög alltså. Tydligen. Vad behöver vi bygga? Vi behöver bara bygga jordbruk hela tiden. Det behöver inte ett jobb. Men det får vara Working Island. Ja, Farm så. Island. Farmville. Det var länge sedan. Nu. Ja, det vill man inte spela för taget. Så. Och Petville också. Och fy fan. Petville. Det är ju Petville. Så. Så. Ska vi bara bygga klart ett jordbruksområde. Och så får det vara bra för avsnitt 1. Ja, tack. Vi får runda av här. Då ses vi nästa gång. Hej då. Hej.